Henrik Lindroth heter jag, professor i Construction Informatics från Tekniska högskolan i Jönköping. Jag har berättat om ett projekt vi hade inom Smart Built Environment idag som heter Hungriga vargflockar jagar bäst. Det handlar om digitaliseringsdriven förändring i byggbranschen. Vi har tittat eller intervjuat arkitekter, entreprenörer, beställare och konsulter om lite grann hur de ser på hinder och möjligheter med digital teknik. Och det här resultatet finns sammanfattat i en rapport som ligger på Smart Built Environment där ni kan gå in och läsa lite, och vi har bland annat identifierat tre olika former av hinder bland de här aktörerna, och vi har tittat på tre olika drivkrafter också. Så det blir en spännande läsning.